starta mot Mora, och så här såg det ut. Det var 0-0 efter den första, sen kom målexplosionen i period nummer två, Jared Åhlén 1-0. Ja, riktigt fint, han sätter ner när de glömmer bort och börjar styra puck, och ja, det är alla ingredienser som man behöver ha på powerplay. Men Mora ville hitta tillbaka, Nolander i powerplay. Ja, som jag sagt, smyger lite på långsida där, eller vilande sida, mycket bra av Nolander. Och så ytterligare då bara någon minut senare, Westerling fram till 2-1. Och då var det mycket Mora. Ja, då var det mycket Mora, men jag tycker ändå det beror med det här att man jobbar på, man var tunga mot djupet, och här har vi Lihagen som skjuter direkt, riktigt bra hockeymål. Fram till 2-2 där, och sen kom Johan Motin och lossade stora kanonen fram till 3-2 efter mycket riv och slit, så fick man till slut loss pucken. Just riv och slit och tunga mot djupet, det... Och så det här situationen då där Simon Olsson slarvar lite grann, inte så lite heller, för det slutar med ett baklängesmål, ett riktigt vackert sådant från Anze Kopitar. Ja, men Simon tar fulla 45 meter där i en åkning, höll ju faktiskt på innan, för han fattar Anze där, men orkar inte. Sen hann vi knappt starta den tredje perioden innan Wiklander var framme och klippte in 4-3 målet. Det var inte det som skulle bli vinstmålet. Det är nämligen det här i öppen bur, Marcus Weinstock fram till 5-3. Ja, som jag sa, jag tyckte det var bara en tidsfråga om det hade kommit tombur innan. Det hade kunnat komma tidigare. Jag tycker Örebro balanserade fantastiskt i tredje perioden. Det är precis som Pet sa, de minimerar misstagen och optimerade puckinnehavet på ett mycket, mycket bra sätt. Och Anze Kopitar pratade om att skjuta mycket inför en